efter spelat dragspel. Och jag kommer räkna 1, 2, 3, 1, 2. Sen kör vi igång. Alla med? 1, 2, 3, 1, 2. Där satt den. Thank you.
Vi ska börja spela en gånglåt och den heter På gammal vardag. Den är skriven av Anders Svensson. Och så får du spela en melodi till. Ja, då blir det en musettvals som heter La Petite Vals. Varsågod. Thank you.
Ulrika och Daniel fra Filipstad. Tack och tack. Fantasismoa med Kjell Andersson. Varsågod. Tack så mycket.
Om det är någon som känner för det så kan vi ses på Rogeri klockan 11. Tack.
SPA Slägerskola 1997 för oss. Tack ska ni ha! Tack så mycket! Ska du få ett litet minne från Ransäter 97. Där har jag varit där i många år. Husker du även hur många år du har varit där? Det ska väl vara 25 gången väl. Tack ska du ha. Vi ses nästa år. Och välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka. Thank you.
bästa och sista melodi denna gången, så må vi få veta. Det är någon här som, när du står vid sidan av mig, så tror du att du är äldre än du är. För du är ganska stor i förhåll till mig. Ja, nu tänker jag inte på höjden som där, nu tänker jag på det han gör på Drexbill. Hur gammal är du, får vi lov till att veta det? Jag är 18 år. Så Magnus ska få ett litet minne. Vi har blivit fortalt att du har fått minnesplaketten förr, så denna gången får du ett minneflagg. Drexbillpolka. Varsågod.
Det gick ju jättebra det.